hur kan det gå dåligt på det här? Det här kommer gå bra. Funkar att trycka på E? Det funkar inte att trycka på E. Attans! Vem har lagt stenar här? My goodness. Varför är det en rot i skogen? Ska jag plocka upp ett föl? Ah! Svampar, bort med er. Vart ska jag? Aj, au. Plonk, aj. Hur hamnade jag under ett träd? Hur kan man vara så här dålig på tävling?